Nu handlar det mest om att bli lite känt med spelarna och titta på dem och se hur de är i träning. och Se hur de agerar i träning. Så Det, det, det kommer mer efterhand. Nu är det mer en, en känsla av att och, och vara tillbaka. och Det känns faktiskt rätt gott. Även om det var 13 år sedan sen Åge tränade och tog SM-guld med HF, så är mycket så likt. Tränarkollegan Sven Andersson var målvakt då och spelare som Erik Wahlstedt, Mattias Lindström, Erik Edman och Kristoffer Andersson är också kända ansikten. Jag tror han har fått riktlinjer att de inte ska förändra för mycket när det gäller spelsystem och sånt men det han kommer komma in med är ett jäkla engagemang tror jag och en vilja att göra något bra på den här tiden, det här korttidskontraktet han har nu till en början. Och han är nog väldigt fokuserad på det här med Champions League, och precis som vi andra spelare och allt. Så det, det, jag tror han har, tycker det är kul att komma tillbaka och ha väldigt mycket engagemang att dela ut i, i träning och match. Precis som i Stefan Schwarz fall är kontraktet på ett halvår. Nu gäller det att lära känna truppen och gjuta nytt mod. Några stora spelarköp ser han inte framför sig, även om det väntar kval till Champions League. Jag tror att det är väldigt viktigt att, att, att inte starta och skrika på ni nyförvärven och kommer in och ska vara en kort period. Jag, vi ska bygga på den grunden som har varit lagt i Helsingborg. De hade en fantastisk säsong i fjol. De har haft en rutinerad tränarapparat innan och, och jag tror att de har lagt en väldigt god grund för, för, för laget.